Tänk om man skulle kunna få sina barn till att ta ett raster när man tar en massa information in. När min son Men sitter det är ju med det du sin... gör. Ja, men han sitter och kollar YouTube varenda dag, som ungarna gör såklart. Och det ska vi inte ta ifrån dem, men vi ska hjälpa dem kring hur de kan ta in den informationen de får. Exakt. Men, det, men i grund och botten så handlar det inte om att du kan inte skapa ett raster åt någon. Du kan bara påverka deras raster på ett positivt eller negativt sätt. Genom att själv leva som du lär. Genom att själv göra på ett visst sätt och visa att det är så här vi gör det. Det är så här jag gör det. Och givet att man då har en bra relation till det och man ser upp till det, då ser man att det är någonting jag också vill ta med sig. Yes. Och det är någonting som kommer påverka deras raster. Sen har de ju sina kompisar, de har YouTube, de kommer ha skolan, de kommer ha så många andra grejer. De kommer bli mobbade, eller så kommer de inte bli mobbade. Eller så kommer de mobba, eller så kommer de börja ta droger, eller så kommer de inte göra det. Så mycket som kommer påverka deras raster. Det enda man som förälder, tror jag, kan göra rätt är att ge dem rätt verktyg från början. Se till att de förstår hur de ska hantera vissa grejer. Se till att de har självinsikt och att de har trygghet i sig själva. De behöver inte yttre faktorer för att må bra. Så länge de har en stabil kärna så får man lita på att det blir ett bra raster. Ja, och den friheten måste du ge dem. Men du kan ge dem verktyg. Du och jag som har faktiskt barn på samma förskola här borta, runt hörnet ifrån där vi sitter just nu. Exakt. Jag skulle säga världens bästa förskola, Svanen, fantastisk. Jajamän. Där har jag hört ett uttryck som de har just kopplat till exemplet med det här med att ta in information från en skärm. Som jag älskar. Där de pratar om att du ska inte vara 100% konsument, utan när du jobbar med din padda så ska du vara producent. Okay. Sen kan du balansera det där såklart. Du kan titta på en naturfilm på paddan och lära dig saker, då är du ju konsument. Exakt. Men om du bara konsumerar allting som finns där, så kommer den här paddan liksom bli... Ja, okej, okay, du kan få saker, men du kan få vad som helst. Mm. Ja. Om man till exempel kan då få in sina barn i att det är inget fel på teknik. Datorer, telefoner, paddor, allting är bra. Men du måste balansera hur du nyttjar den här saken. Min son brukar, när jag säger till honom, nu har du tittat på padda, nu är din paddtid slut för idag. Så säger han så här, men pappa, du fortsätter ju och att skriva på din telefon. Han sitter och tittar på padda som hoppar runt. Nej, pappa, okej, iPad då. Ja. Ja, men nu är din tid med iPaden slut och sen så lägger han ifrån sig den och gör något annat. Ja. Och sen så kommer han på mig 20 minuter när jag sitter med min telefon. Och då är det så här, om jag sitter i min telefon då och tittar på något där jag bara liksom, du vet, så här, får bara massa saker utan att jag filtrerar på det, då har han ju rätt. Men ganska ofta när han säger så här, pappa, vad gör du med din telefon? Då kanske jag sitter och skriver ett brev till dig. Där så här, du, ska vi träffas och ta den där kaffen? Exakt. Eller vore det inte spännande att gå och spela tennis? Och så här. Det är en annan sak. För då någonstans använder du den för att producera en kommunikation med en annan människa. Ja. Om man kan lära ett barn att det är en skillnad då på hur du hanterar en sån, så får de ju med sig ett verktyg som gör att de själva sen kan ta valen. Precis. På samma sätt är det kring droger eller val av jobb. Eller vad. Förklara liksom ramverket, precis, hur man kan förhålla sig till frågan. Ja, men det var ett tydligt exempel. Exakt. Det viktiga här, och det stora problemet som alla har, är när man... vill se någonting i sitt barn som man inte ser i sig själv. Ja. Så istället för att ändra på sig själv så försöker man ändra på sina barn.